びっくり。Välkomna ska ni vara till konferenshelg och årsmötet 2024. Så att, vilken fråga ni har? Mats Johansson, nybakad, nybliven ordförande i SMC. Ja. Jag ställer den klassiska idrottsfrågan. Hur känns det här? 4 dagar, enormt intressant. Ett otrolig energi i de här årsmötesdagarna som har varit. Känns faktiskt jättebra. Man kan ju känna den energi som finns i den här organisationen. Det är ju en plattform som är 60 år. Man har ju funnits med väldigt, väldigt länge. Det är väldigt starkt när man har den grunden. Och man har den här medlemskänslan och engagemanget. Med det sagt så är det, har vi nästa steg som är absolut avgörande att flytta organisationen in i en framtid, eller vad man väljer att kalla den. Vad ser du som det närmaste steget? Alltså, ser du någonting medlemsvärvnings? Behöver vi bli fler? Vi har ju en fantastisk verksamhet med skola, travel och alla de delarna som är, och den funkar ju väldigt bra. Mm. Men vi har ju då några hundratusen icke-medlemmar som åker motorcykel. Ja. Så att medlemsvärvningen och det steget vi ska in där är ju den viktigaste. Och du har ju som sagt varit inte så lång tid bakom dig, men känns det som att vi är lite överens om det här med att det är medlemsvärvningen som är det absolut viktigaste i dagsläget i alla fall? Ja, på mötet nyss så presenterade man ju fantastiskt bra idéer och lösningar kring det, så att jag tror nog att om jag står här om ett år och du intervjuar mig och vi har lyckats med medlemsvärvningen, då kan jag nog vara väldigt nöjd. Och vi kommer garanterat återkomma tidigare än så med kanske några fler frågeställningar. Du är så välkommen, Magnus. Tack, Mats.